Jag gillar det här när man får in flyten är exakt samma vågor, liksom maskinbredder. Och så allting bara flyter på i samma åkriktning. Och allting i Manchester, det är det jag alltid strävar efter att få till. Det ser snyggt ut. Det är det som är hela grejen med det här yrket. Det är bara snygghet det man håller på med.